Hej och välkomna till Biosnack som nu är tillbaka på kanalen. Vi bad er på Patreon att önska en film som vi skulle se på bio och sen snacka om. Och ni valde Joker och vi har sett den ut. Det här kommer vi att göra en gång varje månad i tanken så att det kommer bli en återkommande grej. Jag var och såg den igår. Tror det är första gången någonsin som jag har varit på bio ensam. Och det var en annorlunda upplevelse alltså. Jag har nog varit ensam 2 eller 3 gånger. En gång så såg jag på en film, då var jag helt ensam i hela biografen. Det var, vad hela friden heter, det var en sån här Dagen då jorden stod still. Med Keanu Reeves. Ja, jag var den enda i hela Hässleholm som ville se den. Så att, det var lite speciellt. Nej, för jag har inte hört så mycket bra om just den filmen så jag kan tänka mig att inte så många kanske ville se den. Nej, alltså det var inte mycket haka kan man säga. Alltså, jag kommer mer ihåg att jag såg den själv. Än vad det var jag tittade på. För filmen var inte minnesvärd. Men upplevelsen var lite, det var kul liksom. Jag såg Joker tisdag förra veckan. Så nu är det ett tag sedan jag kollade på den. Jag funderade på att gå och se den igen. Men jag har liksom inte hunnit. Jag såg ju den igår. Så att jag har ju ändå den ganska bra i minnet nu liksom. Men ja, den sög ju röv. De här skiter. den var väldigt, väldigt bra faktiskt. Det var ytterst få grejer som jag störde mig på i den. Nej, alltså jag skulle nog säga att det här är den bästa filmen som jag har sett på bio i år. Sen säger jag inte så mycket för jag har inte sett så många i år. Men den är ändå riktigt bra. Alltså. Jag har sett ganska många filmer på bio i år. Men jag är inte säker på om den här är den bästa av dem. Men jag är inte heller säker på vilken som skulle varit bättre än denna. Så att... Det enda som jag kan komma på att jag sett på bio på rak arm. Det är ju Once Upon a Time in Hollywood. Och jag gillar nog Joker bättre än den faktiskt. Om man tänker tillbaka på det så är nog... Once Upon a Time in Hollywood en bättre film rent tekniskt, men Joker gjorde ett större intryck om man säger så. Alltså framförallt då skådespelet. Ja, men det var ju definitivt filmens styrka, skådespelet från jag kan fucking aldrig uttala hans namn, Joaquin heter han ju fan. Joaquin Phoenix är det. Nej, men hans skådespel var ju det som verkligen gjorde filmen. Utan honom hade den nog varit typ medioker. De grejerna som jag störde mig mest på var nog dels att de hade ganska mycket digitalt blod som inte såg särskilt snyggt ut. Det var bara större typ. Men musiken kunde vara så jävla övertydlig ibland. Jag tycker att det liknar lite grann musiken i The Dark Knight och de andra i den trilogin. Att de försöker efterlikna den stilen. Jag tyckte ändå att det funkade. Det var det jag inte tyckte funkade riktigt, att de försökte efterlikna det. För det känns som en så annorlunda typ av film. Det är ju inte, alltså, det känns ju verkligen inte som en Batman-film liksom. Ibland kunde det liksom vara sådana typ stora så här stings som bara typ boom, typ så här som spelades. Och på många ställen där jag bara kände att nej, ni kunde skippa det typ. Men det är liksom både det här med digitalt blod och det är så jävla små skitgrejer så att det spelar nästan inte roll. Jag tyckte ändå musiken funkade. Det hade inga problem med. Ibland kände man att hade skådespelet varit sämre, hade det varit en sämre skådespelare ifall andra grejer inte hade funkat. Då hade inte musiken heller funkat. Då hade blivit sån här Ronny Bolin-effekt. Av det liksom. Att det är väldigt överdrivna stråkar och så här för att bygga upp tjänsten. Men nu, i och med att det var så pass bra skådespel så tyckte jag ändå att det gick liksom i, vad ska man säga, i harmoni med skådespelet typ. Känslan fanns redan där i skådespelet som de ville förmedla med musiken också. Så på så sätt så gick det liksom, det gick hand i hand på något sätt ändå. Men jag kunde ändå känna att det var för mycket ibland. Men det är jag. Vem tycker är den bästa Jokern då? Är det Joaquin Phoenix eller Björn Skifs? Det är ju Björn Skifs lätt alltså. Alla dagar i veckan, jävlar. Man hade ju faktiskt velat se Björn Skifs som Jokern. Det hade ju floppat som fan alltså. Ja. Det hade typ så här liknat Tommy Wiseau som Joker känner liksom. Det hade fan varit kul att se alltså. Tommy Wiseaus egna Joker-film. Fan, han gör ju en så jävla stor grej av det också. Det var ju någon sa att han skulle passa som Jokern. Och sen har han ju spunnit på det i år. Alltså... Jag tror han lägger upp typ så här, alltså ett par gånger om året lägger han upp det här klippet med när han är liksom sminkad som Joker och bara, ja, fatta vad jag är som Joker. Ja. You have nothing, nothing to fret me with, nothing to do with all your strength. Men alltså en grej som jag blev väldigt besviken på med filmen var ju att man fick se alldeles för lite av de här superrottorna som de snackar om. Jag hittade bara en scen där man fick se en sån gigantisk grotta i bakgrunden. Annars var det inga med någonstans.
Som besvikelse. Men det kommer till spinner från Felix. Ja, vi får hoppas det. Nej, men jag tänkte lite på det. Alltså, vem man skulle säga är den bästa jokern av Joaquin Phoenix och vad heter han? Jared Leto. Nej, inte han. han räknas inte ens. Nej. Han är... Ja, men vad är filmen heter han i The Dark Knight? Du menar Heath Ledger? Ja, precis. Det är bäst av de två. Det är två så olika. Alltså, det är ju... Det är nästan orättvist att jämföra dem. Eller hur? Jo, men det är ju verkligen två olika karaktärer. Eller det är ju samma karaktär i två väldigt olika stadier av dens liv, liksom. Så jag skulle säga att de är bra på olika sätt. Jo, det är väldigt neutralt. Hade det bara varit en remake så hade man kunnat jämföra det. Men nu är det ju en annan del av storyn, liksom. För nu känner jag ändå att alltså, själva alltså, Joker-karaktären känns väldigt liksom sympatisk. Man typ så här, man tycker liksom synd om honom mer än man liksom så här, som i de andra Batman-filmerna, typ så här hatar honom. Ja, alltså han är inte bara en skurk här. Sen är han ju inte en god karaktär heller. Men han är ju, han får ju mycket mer en mänsklig dimension i den här filmen än han hade i Dark Knight. I alla fall vad jag kommer ihåg, för jag har inte sett Dark Knight på jättemånga år. Där känns han ju mycket mer som en så här serietidningsskurk, verkligen så här överdriven, fast alltså på ett bra sätt. Men här känns det mer mänskligt, mer, vad ska man säga, rotat i verkligheten på något sätt. Och det är det jag känner som jag verkligen gillade med filmen, den här gradvisa förändringen av honom som liksom kändes så naturlig på något sätt. Att de fick de här händelserna att flytta in i varandra på ett sätt som liksom make a sense. För annars är det så lätt att man typ så här kan råka ta liksom händelserna i förväg och liksom så här, man vet vart karaktären är på väg och typ så här råkar göra att den liksom så här hoppar i den riktningen lite för tidigt liksom. Men här kändes det verkligen som att förändringen skedde i en lagom takt. Så det kände jag också var väldigt snyggt liksom. Kopplingen till Batman överhuvudtaget. Den är ju kopplad till Batman-universumet. För Bruce Wayne är med, hans föräldrar är med. Men de är ju verkligen så här sidokaraktärer. Den ska ju vara en fristående film liksom, och det gör den ju ändå bra. Och jag tycker den funkar väldigt bra som en fristående film. Jag känner att man behöver inte ha sett Batman eller känna till Batman-universumet för att kunna se den här filmen och uppskatta den. Sen tänker jag också att så som de avslutar filmen så bäddar det ju för någon typ av uppföljare, antagligen. Man kan ju också se det som att det är där för att liksom bädda för nästa film, om de nu gör en till liksom. En grej jag funderar på när jag såg filmen, det var att den funkar så pass bra som en fristående film att det kanske nästan varit bättre om Wayne-karaktärerna inte varit med. Ja, eller om det var någon annan karaktär. Alltså typ så här, för Wayne-karaktären fyller ju ett syfte i historien. Det här med att hans mamma skickar brev till den här rika snubben. Ja, jo, den biten hade behövt vara med fortfarande. Liksom. Men det kunde varit en annan person. Liksom. Jag tror också att filmen hade klarat sig bättre utan Batman-referenser. Liksom. Ja, faktiskt. Det enda som jag tänkte var, som jag kände var lite inklämt. Det var inte så här att det förstörde upplevelsen. Men det var lite att man började fundera på, okej, det var med bara för att du var tvungen att vara med. Och det var alltså när Bruce Waynes föräldrar kommer ut från biografen mitt under upploppet. För jag tänkte lite grann, varför skulle de ens gå på bio en kväll då det var upplopp i hela stan? Ja, att det var lite risky liksom att göra det. Filmen var slut, eller teaterföreställningen, vad det nu var slut. Yeah. Och så gick de ut och så var det fullt upplopp utanför. Man tycker att om någon borde kanske varnat dem tidigare, typ gå inte på bio eller teater just ikväll när det är upplopp i hela stan. Precis, och upploppet i princip handlar om att folk är förbannade på dig också. Liksom. Det gör ju det hela lite dumt. Det är inte så illa så att inte den scenen funkar, om man säger så. Det är mer bara en liten grej man börjar tänka på när man sitter där. Tar lite grann upplevelsen liksom. Nej, jag kände inte att jag störde mig på det när jag satt och såg den. Liksom. Men det kan ju vara för att jag liksom känner till hela Batman-historien och sådana grejer. Att jag kände bara, det är klart det här ska hända. Typ. Förresten, en sak vi kanske borde nämna är att vi kommer att spoila jättemycket i filmen. Så om man vill se den så kanske man... Ja, det skulle vi sagt för en halvtimme sedan. Ja, vi skulle sagt det för länge sedan. Men vi kommer nämna mycket spoilers från filmen. Så stäng av om ni vill se den. Shit, Batmans föräldrar, de dör. Åh nej, vi är spoilers. Vilken spoiler. Det kan man ändå säga gör den ganska unik bland alltså Marvel och DC-universumet. Att det är ett psykologiskt drama och inte en typisk superhjältefilm.
det är inte så mycket så här actionscener och typ så här fightscener mellan superskurken och superhjälten, utan det är liksom... Alltså det är ett psykologiskt drama som utspelar sig i en serietidningsvärld. Fast det är ju inte en serietidningsvärld i filmen riktigt, det känns inte som att det är det. Nej, det känns verkligen inte som det. Och det kände jag var positivt, för att jag har börjat bli så jävla trött på serietidningsfilmer och de är typ så jävla lika varandra allihopa, känns som. Det känns som en frisk fläkt i så här DC-universumet liksom. För att alltså, jag menar, Justice League fucking sög röv. Batman vs. Superman sög röv. Och det är typ så här, det behövdes någonting annat för att rädda det liksom. Ja, för jag gillar ändå alltså alla Marvel-filmerna. Men jag kände typ Endgame gillar jag ganska mycket ändå. Men det var ju liksom, där hade de verkligen dragit det till max verkligen. Det var allting var så jävla uppskruvat på ett bra sätt liksom. Men sen kände jag såg Infinity War precis innan det också. Jag såg inte det när den kom ut, utan jag såg den innan jag såg Endgame. Och kände den var ganska kass faktiskt, om jag får säga. Jag tyckte den var mest tråkig. Jag var inte investerad alls i den. Men det kan vara för att jag inte har sett alla filmerna i Marvel. Alltså typ så här, jag har inte sett varenda en. Jag har sett många av dem, men inte allihopa. De är ju vad de är. Det är ju ren underhållning och inte mycket mer. Alltså. Det är inte så här djupa världar och sånt de skapar. Jag kommer säkert Donald i kommentaren blir väldigt arg när jag säger det. Men, för du har väl ändå sett flera av dem? Jag tror jag har sett alla utom typ så här. Det har väl kommit typ Ant-Man 2 har jag inte sett. Det är någonstans som jag inte sett. Ingen är liksom inte underhållande. Men det är väldigt få som är riktigt bra också. Alltså typ första Avengers gillar jag väldigt mycket. Jo, första Avengers kommer jag ihåg att jag gillade också. Och att jag kände då att typ så här, det är den här riktningen som jag vill att fler superhjältefilmer ska gå i. Men sen känns det som att de har gått i den riktningen så pass mycket nu att man har tröttnat på det. Alltså jag tycker alla tre Iron Man-filmerna var riktigt bra. Jag tycker nog att alla Captain America-filmerna var riktigt bra också. Det är underhållande och sen glömmer man bort det. Det är verkligen sådana filmer. Det är inte sådana som verkligen sätter sig på minnet förutom någon scen här och var. Och typ karaktärerna fastar ju för att de är ändå ganska... De är inte så komplexa, liksom. Och de är med i 20 filmer som man har sett, så det är klart att man kommer ihåg dem, liksom. Jo. Ja, men det är liksom ikoniska karaktärer, så att det hade varit konstigt om man inte kom ihåg dem på något sätt, liksom. Jag har typ inte sett några av de här DC-filmerna. Jag har sett Wonder Woman. Alltså, om man nu bortser från Joker, som vi egentligen ska prata om nu, va? Men om man bortser från den så tror jag Wonder Woman är den bästa DC-filmen jag har sett, tror jag. Och där tycker jag Joker är 100 gånger bättre. Wonder Woman var typ okej. Det var sämre än typ alla Marvel-filmerna. Den var mindre underhållande, även om det kanske var bättre gjord på vissa sätt. Det fanns liksom en mer intressant värld, typ. Men fortfarande en tråkigare film. Du hade inte sett typ så här Justice League? Nej, och ingen Batman vs. Superman heller. Och inte Suicide Squad heller. Nej, se inte den jävla pissfilmen. Alltså, Jared Leto är så jävla värdelös. Alltså, ja, det är... Han är fruktansvärt jobbig att titta på. Men just Justice League, det är liksom som om man skulle ta Avengers och bara typ så här, om vi gjorde allting som de gör, fast jättemycket sämre. Det är verkligen, de har typ så här försökt att göra scener där, du vet, de så här bondar och typ så här har roligt tillsammans, men det bara faller fucking platt. För det känner jag funkar väldigt bra i Avengers, de scenerna när de liksom så här, de bara så här, du vet, hänger och riffar tillsammans, va? Att det liksom, det funkar ändå på något sätt. Men där är det, alltså de har noll kemi och försöker få en sån scen till att funka. Det är bara patetiskt att titta på. Och där är också liksom så här, det känns som att Marvel har fler ikoniska karaktärer där också. För jag menar, i Justice League är någon jävla snubbe som heter Cyborg med, som bara är liksom, ja, det är en cyborg. Det är bara det han är. Aldrig hört talas om ens. Nej. Han bara är typ, jag är så här, hälften robot. Och det är det. För det är nog mycket det som får alltså Marvel-filmerna att funka uttaget. Att det finns så bra kemi mellan karaktärerna. Det kan bära mycket, även om filmerna kanske är ganska så här cookie cutter i sin story och vad som händer i dem. Så funkar det ändå. Det blir ändå underhållande. Man vill ändå kolla vidare för att det finns såna karaktärer man tycker om, liksom. Och det känner jag inte alls med DC. Jag skulle inte rekommendera de filmerna till någon. Det var ju när Marvel började skapa sitt så här Marvel Universe, whatever. Det var ju då som DC kände att bara, vi måste också ha detta.
Men de hade liksom inte de här antagligen många åren av planering som Marvel har bakom sig, utan det är liksom ett, så här, ett hastigt beslut på något sätt. Det är så det känns i alla fall när man tittar på det. Att det är så bara, shit, vi kan inte vara sämre än dem. Slänga ihop någonting. Precis. Jag vet inte exakt hur det går till behind the scenes. Om de har lagt jättemånga år på att skapa det här universumet så är det bara ännu sorgligare. Ja. Men det är som du säger, det är så det ser ut från utsidan att det är det som har hänt. Liksom. Men det är kul att få några filmer som funkar i alla fall. Som Joker. Precis, som Joker. Och den, alltså jag vill nog nästan se den igen. Alltså, jag tyckte den var riktigt bra. Jag väntar tills den kommer ut på DVD, va? Jag kommer ut på Laserdisc, det är det jag väntar på. Ja. Hur många superrotter ger du den, Bas? Jag ger nog fan den 9 av 10 superrotter. Det vet du vad? Det gör jag fan också. Det är en film som hänger väldigt mycket på en enda beståndsdel. Och det är ju skådespelet från huvudpersonen. Utan det så är det inte mycket kvar av filmen. Men det är inte riktigt en kritik egentligen. Det är mer bara, jag vet inte, en beskrivning. Det är ju lite av en, vad heter det på svenska? One trick pony heter det på engelska. Att den har en grej som den gör bra. Till skillnad från andra filmer som kanske har en hel ensemble eller en hel... Ja, om man ska jämföra med Once Upon a Time in Hollywood så är det ju där är det massa grejer som funkar skitbra. Men ingenting som är på liksom den nivån som Joaquin Phoenix skådespel är här. Största delen av den här 9 av 10 är ju verkligen till hans skådespel. Utan den, ingen film. Nej, men utan det så hade det kanske varit en 6-7 av 10 film. Men han höjer det verkligen upp till skyarna. Det var nog allt vi hade att säga om det. Vi kommer göra det här varje månad. Vill du vara med och rösta fram filmen vi ska se så kan ni spana in vår Patreon-sida. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.